Hej och välkomna till Geologgen. Vi är ju ute och reser rätt mycket som ni har sett. Och ja, det händer en hel del på våra resor. Och sen finns det klipp som inte jag visar heller. Så jag tänkte att i den här videon så ska vi kolla på lite bloopers. Lite misstag som jag har gjort. Och sen ska jag visa er lite klipp som jag inte har visat förut. Det blir lite ödehus bland annat. Och sen så sjunger jag vackert på Åland. Så fortsätt titta nu på mina misstag och aldrig visade klipp. Välkomna till Geovloggen. Nu är vi ute på roadtrip igen. Den här gången ska vi åka genom Dalarna och Värmland och logga 3 kommuner som vi inte har loggat tidigare. Det är Torsby, Vansbro och Malung. Så fortsätt titta genom videon och se på vårt äventyr. Nu kör vi! Blöta fötter, blöta fötter, blöta skor, strumpor, byxor. Vi ger upp för nu idag. Vi ska hitta sista burken här nu för idag. Det är en normal. Ja, ska ligga här någonstans. 7 meter. Däråt. Här går också en liten stig. Det brukar leda någonstans. Inget här. Inget här. Inget här. Inget här. Nej. Det ska vara så svårt att sitta den här nu då. Varför man vill ju avsluta rundan med liksom en hittad cache. Inget här. Vi går tillbaks här. En regular. Ledtråden är dunge. Dunge. 0 har jag här, typ 5 meter framför mig. Det är under en gran. Jag har inte kollat under ST-pallarna här, men alltså, ska jag lyfta på dem tänker du? Är det något bakom stenen där eller? Nej. Ja, vad fasen. Ska jag avsluta med DNF? Det går inte. Nej, det går inte. Få utöka sökområdet. 0 är i alla fall där borta i pallarna. Terrängen 1,5. Snösäker. Hittades i maj. If you call it a trap, I can walk out. Nej, jag hade visst tryckt på inspelning. Ja, vi hoppar vidare till Åland. Där jag hittar en cache och blir lite för glad kanske man kan säga. Suspicious. I see something suspicious, mine. Yeah, we can go on together and finding caches here. Yeah. Nu har vi ätit upp salladen och gett oss ut i skogen. Vår favoritplats, skogen. Vi är på väg till en traditionell svårighet 2,5. Klarar vi det? Kanske. Terräng 2. Det var bra att vara 2. Ja, vad bra. Det är ju vi. Mm. 2 ska man vara. 2 är ett par. Jag har in här. Eller man kan gå runt kanske. Ja, jag går runt. Där är något. Jag ser något. Ja, du skulle ha vatten, det där. Vatten. Ja, då har vi bilen. Ja, den är ju här nere. Jag känner den här. Är det hål liksom i, som skulle mot också? Ja, nu behövde vi vara 2. Ja, men då får vi gå och hämta 5 liters dunken. Jo. Jag går tillbaka då.
med planeringen? Jag tycker det regnar lite. Du menar väderplaneringen? Ja, alltså... Gårdagen var ju fullträff får jag säga. Men, ja, men alltså de finska SMHI är inte att leka med riktigt. De måste man liksom... Man måste pruta dem. Pruta? Nej, vad heter det? Pruta? Man måste muta dem. Och jag har ju inte kontanter. Jag har inte ens betalkort med mig. Vi har nu åkt vidare på vår resa och hamnat nere i Skåne. Där ska vi leta reda på en cache vid en kyrka. Det här är ett klipp som jag inte tidigare har visat för er. Så vi beger oss ner till Skåne. Där är hon ute. Har du den? Nej. Nej! Är det 5 DNF på den här med det? Nej. Ofta felsägning för magnet. Magnetisk. Längst ner på stolpen. Nej, på den stora stolpen. Locket där, ja. Den sitter fast. Eller något. Nej, det är ju... Det är så här, jaha, det var en låtsasskruv. Det var ett pettrör. Jag skulle hoppa ut ur bilen och hjälpa henne. Men hon hade precis fått tag i den. Vad var det för något? En skruv. Den var riktigt fin. Lurig. Ja, kolla vad snygg den var. Där satt den så fint. Att upprepa sig och inte riktigt få till vad man ska säga händer ganska ofta. Och här ska vi titta på ett klipp när jag är ute i skogen och letar reda på en yxa. Eller var det cache? Ja, ni får titta helt enkelt. Den här platsen ser också ut som en... Den här platsen ser ut som att ha varit bebodd också med husen. Den här platsen ser ut som att det har funnits... Det ser ut som det har funnits hus på den här platsen för länge sedan. Frågan är liksom hur länge sedan det var, för de har hittat yxor och andra rester och andra rester från människan här på den här plätten. Men nu ska vi fortsätta leta efter den här cachen. Ödehus är ju alltid lika intressant att titta på. Och i det här lilla klippet så ska vi titta på ett gammalt ödehus. Jag tror det har varit någon fabrik och någon del av en gruva för länge sedan. Nu närmar vi oss ett ödehus. Det ser ganska fallfärdigt ut. Hej! Här har skogen tagit över. Leta efter idag. Allt möjligt. Vi ska leta efter en tomat också. Namnet på cachen. Ja, ibland blir det ju inte rätt. Man säger man säger saker flera gånger och man bara får feeling och börjar sjunga lite. Har någon trudit upp för oss eller? Nu så ska vi leta efter cachen mer. Den var jättebra, den kör vi på. Och glöm inte, prenumerera, gilla och kommentera. Men tusen tack för att du tittade på den här videon i alla fall, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då med er.